Red, right. Right. Blue. Red. Blue. Red. In. Me. My. In. My. Not. Off. Not. Off. No. Don't. No. Don't. Insect. No. Insect. Insect. Run. Insect. Run. Ja, vänta, en till här bara. Du har ingen brallor. Nej, men jag är en kyckling också. Ja. Ja, kan jag inte vara en kyckling och ha brallor? Nej, har du någon gång sett en kyckling med brallor? Ja. Gula. Ja. Men gula ben tänkte du. Får jag en liten kyckling som möjligt? Alltså, vi är det mig. Ser du det? Vi har stannat i den helt och vi har också stannat, tyvärr. Nej, jag vet inte. När man är skitnär, alltså, när det bara... Det är mig. Du läste ju mer på min kanal, just. Lite vill man ner, liksom. Ändra. Jag är här borta. Jag är här. Oj. Det har hänt någonting. Vad händer? Du där har väl någonting. Till och med. Vänta, vad är du inne i spelet, Johnny? Ja. Är inte du det? Jo, nu är jag inne. Nej. Där försvann du. Om du gör en... Om du kan hoppa ut och sen gör du... Så livar du här och så... Så. Min vajter du. Så nu kommer jag in. Din gubbe bara ligger ner på marken för mig. Ja, det är att jag spar på krafterna till matchen. Kan du inte slösa energi på att stå upp, liksom? Vad är här? I killed you. Insekt! Run! Jag är här, vart är du? Jag är här. Varför ska du alltid hamna där och jag alltid hamna här? Ja. Johnny, jag vet hur man klättrar. Du ska liksom springa så här, så ska du... Springa till en sexfärd om du vill klättra på. Och då kan du bara hoppa upp och bara slå oss och så kommer du högre upp. Mm. Vad skulle hända då? Jag vet inte. Du landade nyss. Nej, inte bli dig. Jag kommer inte så långt. Så var försiktig. Jag är inne i hus när jag tar vapen. Jag har vapen, du vet. Crossbow. Det kan jag säga snipe bara. Det var inte vänster om oss.
att ta han. Du har upp dem. Tog du upp en norm? Ja. Det är folk. Ja, det var det. Åh, vad dumt alltså. Vad hade han för vapen? Det är jättemånga folk som bara hämtar vapen i en liten... Det är ganska mycket i staden. Sen bara springer de och gömmer sig. Stoppar de inte i sin kils. Det finns också många hacker på det här spelet alltså. Jag kommer igen med jättesmå ytor i mig. Jag vet att jag klarar två, men det är ganska lätt ibland. Ibland blir det bara så rört och så stänger den hela allting. Ja, jag klarar nummer två. Men tre klarar jag aldrig. Är du där? Ja, det är du där. Jag var på direkt när jag landade. Ja, det är där. Och skar. Men så sitter jag bara... Jag ska gissa på att det är Mr. Brain Freeze. Allt också. Ja, det gör man inte idag. Gott. Bara, ja. Gott. Starkt rekommenderat. Ja, tänk ta upp det på den rekommendationen imorgon kanske. Mm. Det är nog fan det bästa med idag. Jag vet, jag har inga vapen här. Ja. Ska du ta min luft? Nej, det är så många där. Ja, den är så många. Där, går in i huset där. Han står precis där. Livestream. Jag har en livestream igång. Vem är det som tittar? Insekt, run!
Insekt, run! Insekt, run! Insekt, run! Killed my respect. Jag vet inte, jag är någon fabrik aktiv. Är du ursäkt, Roy? Är du där? Vart är du nu? Fick inte på kartan vart du är? Ja. Det går inte. Det går inte. Är det där nu? Ja, jag vet vad det är. Testa att landa på vilda västen, vilda västen, vilda västen. Man kan flyga fortfarande då. Åh, man kan flyga i vattnet. Det är coolt. Det var nytt också. Ja. Det kan, det är kanske det man gör då. Det var lite färdigt. Vi skulle vilja väst nu. Fattar vad jobbigt att aima med kontroll för att spela. Åh, jag skulle bli lite ledsen om det var någon att jag är i stan. Ja. Fast det tog inte jag det. Nej. Tyckte vi sköt oss så långt som det gick. Shotgun. En spärr. Ja, jag såg en till här. Är du säker på det? Att det var någon? Inte jättesäker, men jag tyckte jag såg någon som... Hallå. Tjena. Det här var bakom oss. Du är inne i ett hus där. Ja. Vart såg de? Ja, jag tänker måste ha sett syn. Varför måste man hitta auto-revolver? Det är ju lite vanlig revolver, säger jag. Mm. De är mycket bättre. Ja. En ax, det är inte en AK. Det var. Nej, det landar den här. Landar den här. Landar den här, ja. Ja. Du undrar hur det gick på Red Dead. Ja, det, jag skickade en sån här. Det buggade ju lite nyss. Ja. Jag hade så här autowalk på. Så var det som skulle ha hjälp mig. För jag var efterlyst i den här staten. Mm. Och sen började hästen gå, fast den kom ingenstans. Den bara gick och gick och gick. Det hände liksom inget. Och så, sen direkt jag klickade ut så här autowalk-läget så flög jag av hästen och så hade jag stormade vilket fort som helst. Ja. Så att Lillis inte fick igång bilen. Nej. Okej, okay, jag skulle säga att jag var så koncentrerad. Han man skulle starta nu efter jobbet. Inte ja, det är han som var nu. Mm. Var kvar på jobbet då? Ja, när det är en sak som måste göra. Han sa att han kommer att lämna om 3 timmar. Fick han. Men är det nära? Du bara gör en säg på köra. Det landar med. Ja. Tänk om han är typ. Han är i Mora, men. Du ser inte dem. Jag vet att det är en på taket. Han måste ha henne.
Vad är det där? Vad är det där? Han kommer ner, tar en AK och bara sprayar. Jäklar vad han buggade runt då. Jag vet, alltså det finns, det är så i det man spelar dit. I de här spelen så är det så liksom att folk kan inte vara internet och då glitchar de gubbarna själv liksom. Ja. Det skulle vara till eget internet som glitchar då under dem. Så då skickar han till mig också, Staffa. Det måste ha pansat. Åh nej. Ingen säger någonting så dör jag. Det är jättekonstigt. Curse of Big. Vi landar väl samma igen då? Ja. Men jag flimpar dem. Han, jag ser det, han lagger runt. Han är här uppe, Johnny. Och så är det två här nu. Stopp, lag. Jag kör, alltså. Vad nu? Hon får liksom redan bästa loot. Jag säger det är därför man aldrig ska landa på ett kylställe. Plus, om man landar på ett kylställe så blir det alltid dåligt. Men det blir ändå bra. För man får bra loot in tills det kommer några och bara dödar en. Vad ska vi landa nu då? Ta upp pyramiden då. Nej, ta minnen för långt. Nu är det rakt framför oss. Sådär. Det är skit på oss andra där. Okej, oh my god, nu kör. Jag tror vi är på olika ställen. Aj, åh, vad blir det? Nu är vi på samma ställe ju. Glider ner till den här. Ja, oh, shit. Rädda mig först, rädda mig. Han kommer här, han är här. Kan inte, jag har inga ammo. Åh, på riktigt alltså. Nu ska på ner och bara fimpa han. Han dödade mig med händerna. Fan, alltså. Nu ska jag få en kurs. Curse of Light. Jag fick också lightweight curse. Ja. Jag fick inte lightweight curse, jag fick ink curse. Jag fick lightweight curse. Nej, är det där? Men du sa att jag fick den. Nej, ja. Jag fick den. Jaha, du fick den. Om jag ser ammo, då är det inte varit någon... Nej, det är inte varit någon folk. Bra, för detta stället är chill och bra. Vad? Skulle du komma hit?
crossbow. Kan jag plocka upp den idag? I know. Det är jävla lökar, vet du. Trevligt. Mycket trevligt. Är det så att du blir tårögd? Då är det färska lökar. Okej, tror hur det här är tänkt då. Det är jävla... Jag är död. Avancerade pusselband. Insekt, run! Ibland och safe. Det kommer alltid komma in och bara fimpa liksom. Det här var en hel squad, förstår jag, det var väl två. Och jag attackerade dem, ingen fyra såg. Sen bara kommer de dit och bara äger ut oss. Mm. Jag har varit i det här, min factory. Where are you? Oh, jäklar, varför har vi spannat så långt ifrån? Var ska vi landa då? Just du ser, vi ser ju var vi ska landa. Fan! Vet vad... Jag vet att vi ska landa, där. Där typ jag. Det är massa folk här. Inte jag, inte mig. Kör.
Kan dina fiende skita på dig hela tiden. Mhm. En Halo Rare Little Bits. Vad gör den då? Lights. Rare Vampire. Jag hittar två där den är Fire Damage. Vad bit? Ingen aning. Du kan få den här Rare Pirate. Du kan få Rare Vampire. Här. Hittade jag den. Nej, det var fel. Common Storm. Hittade jag den någon slags A7, så tänkte jag bara, är det den jag alltid använder? Nej, den brukar ha bursten. Launchpad, den är bra. Ska man ha en garand eller en AK? Vad är bäst? Ska man ha en garand eller ska man ha en AK? Vad är det här? Double shot. Hittar du double shot? Ja, den ligger här. Den är jätterolig på shotgun som har två snören. Ja, man har en bössa som heter double shot. Oh, vänta, vad är det? Double shot. Ja, oh, men jag tyckte med en sån. Ja, oh, den kan du få ta. Ja. Om du vill. För den ser jag i double shot. Jag har mina bra vapen. Åh, pigamma. Hallå. Ammo är det enda vi behöver nu kanske. Här hittar jag någon common bloodlust. Max 60% här. Gå hit. Här på det. Mm. Det var det här. Hör du när jag... Du är inte inne i cykeln, ta den här. Där, bra last. Skynda vi oss upp och bara ta sakerna på vägen. Oj. Kommer väggen på sidan. Oh shit. Den kan inte mosa oss, men den kan stänga ut oss. Den är jävligt långt. Nu måste jag skynda mig, nu ska jag ta ammo och springa och get det. Men där kom till mig, Johnny. Okej, jag är vid en bil här. Nej, du behöver inte bil. Du springer till mig. Ja. Men det är för att du har den där ill beats. Just. Den är Halon du plockar upp. Åh, den är nice. Okej, okay. Nej, i massa nu hör jag på musik. Firework crossbow, den kan du få ta. Då blir det roligt, för den, då kan de inte aima. Och då sen kan du bara skjuta på dem. För då åker de så här liksom bara. Runt som en grej. Oj, den där nere.
ut på push. Enda vapen jag har. Har du inte pushvapen? Nej. Jag håller här nere eftersom jag har närtidsbössa. Backa undan så mycket du kan. Ja, vill jag sticka alltså. Vi tar launch för att kom bak på baksidan här. Blåa containrarna. Oh, jag sprang rätt in i två krokodiler. Nej, ja. Tre! Fan, det är krokodiler! Nej, hur kan han se mig? Hur kan han skjuta mig? What? Ja, det där var sjukt. Jag har one-shotat mig när jag skjuter han tre gånger i huvudet. Ja, han hoppade i snurrar och sköt asnabbt. Liksom. Insekt! Run! Annars kan vi också spela Game of War Flat, för jag har lagt ner ganska många barn nu. Mm. Ja, jag inte det då. Ja. Oj, jag ligger en reloadning. Men jag vågar inte jag klicka på den. Jajamän, han har dräpt sin första